Vilka verktyg finns i Office 365? I Office 365 kommer du hitta både gamla välkända verktyg och nya verktyg. Bland de gamla hittar du såklart Word, Excel, PowerPoint och Outlook. Många känner förmodligen också till OneNote som är en digital anteckningsbok. En fördel med OneNote i Office 365 är att det är mycket enklare att dela på en anteckningsbok tillsammans med andra. OneDrive är din nya plats för att spara dina personliga filer. Allt som du sparar i OneDrive har du tillgång till från vilken enhet som helst så länge du har en internetuppkoppling. Tre andra verktyg som är nya är Planner, Stream och Forms. I Planner kan du tillsammans med andra planera och strukturera ert arbete. Man kan se Planner som en digital anslagstavla. I Stream kan du spara och se filmer. Stream blir kommunens version av YouTube. Och i Forms kan du skapa enkla enkäter och utvärderingar. Men kanske den största nyheten av alla är Teams. Teams blir som ett nav för hela Office 365 där all kommunikation och alla gemensamma filer kan sparas. Om du vill ha mer och utförligare information om Office 365 hittar du det på webbsidan skellefteå.se/digitalarbetsplats. Där finns bland annat en uppstartsguide för dig som är ny användare av Office 365 i Skellefteå kommun.